inte längre några divor som drängs i briljanter och champagne av ädla handkyssande herrar. En ödesdiger dag gick nämligen divan själv ner i mjölkboden och köpte sina frukostfranska. Och den dagen dog hon för att aldrig uppstå. Ja, men om man blir inropad 36 gånger efter en teaterföreställning, som i Wien till exempel, vad är man då? Diva, primadonna eller vad? Jag tror att man helt enkelt är Sara Leander. Jag är en dam med ett rikt förflutet. Jag har oförtrutet gått min väg till slutet. Ty jag har en framtid att leva för och ett förflutet som aldrig dör. Är man ung kan det gå galet om man inte ser sig för. Om du söker idealet vet du inte vad du gör. Om medianas överdåd du går på jakt, blir du så lätt självvillebråd, så var på din vakt. Ty det är så lätt att snubbla, man hinner ej grubbla. Man jagar en skimrande bubbla, ett jäckande ingenting. Sen kommer gryningens gråbleka ljus. Drömmen du drömt vaknar du ur. Borta är gårdagens svindlande rus. Tro mig, jag vet nog hur. Ty jag är en dam med ett rik förflutet. Ett skandal om slutet, helt famös förflutet. Jag samlat så länge och oförtrutet det stoff som bildar ett rikt förflutet. I år efter år har jag vandrat från skandal och till skandal. Och ofta har samhället klandrat min vidsynta öppna moral. Ty jag är en dam. Jag har oförtrutet gått min väg mot slutet. Ty jag har en framtid att leva för och ett förflutet som aldrig dör.